Handelssajten Alibaba så kryllade av annonser att folk vill sälja stora volymer sand till Singapore. Och i somras var det dags igen för en ny sandkonflikt. Men den här gången var det använda roller. Boende i Singapore la märke till en ny ö som börjat växa upp i det trånga sundet som skiljer Malaysia och Singapore åt. Malaysia hade utan att berätta något satt igång bygget av ett 1600 hektar stort kontors- och shoppingområde med det kanske ironiskt klingande namnet Forest City. Forest City applies the most advanced 3D city design, a safe and relaxed place. It presents harmonious scenery. Efter påtryckningar från högsta nivå tvingades Malaysia banta ner projektet till att, i alla fall till en början, bara omfatta 400 hektar. Sist på vår Singapore-rundtur åker vi ut på en vidsträckt landtunga där industribyggnader tonar upp sig på båda sidor om de spikraka vägarna. När vi åkt vilse tar Hoa Chu fram sin gamla slitna kartbok. Vägarna i den slutar i intet. Lite längre upp på kartplanet står det Land Reclamation Ongoing. Här skapas ny mark. Så till slut kommer vi inte längre. En vägbom spärrar framfarten. Bakom den pågår landskapande för fullt. Pråmar med sand anländer och dumpar sin last i havet.